extra speciellt bra med den här serien, tycker du själv? Det jag gillar med serien, och det jag tror ett problem har varit med många av filmerna som handlar om Irakkriget, ett stort problem har varit att de har varit för politiska på ett sätt. Att det demokraterna i Hollywood som gör en film och så amerikanska publiken ser det och de känner att de blir matade med propaganda på ett sätt som är svårt. Det har varit svårt för folk att ta till sig det. Det är därför det har varit en stor debatt i USA om varför alla de här projekten har floppat som de har gjort. Och det som tilltalar mig med boken också var att den berättar deras historia och man får se vad de går igenom där borta. Och det handlar mer om dem som individer och de här 24 killarna i den här plutonen. Förhoppningsvis så får man som publik en förståelse för, som jag sa, som man inte ser, för man har inte en aning, inte bara som svensk utan den amerikanska civila publiken har inte en aning om vad de här människorna, killarna och tjejerna går igenom när de är där ute. Och det är också en machokultur, så att när de här marinsoldaterna kommer hem så ska det vara lite man bara borstar bort dammet och sen så glider man vidare som John Wayne. Och det är inte helt legitimt att börja snacka så att man mår dåligt eller gå till psykolog och sånt. Men jag tror att när man ser serien så fattar man att det här är saker som de här killarna och tjejerna såklart, men i den här som Reconnaissance Marine så är det bara killar då, men vad de kommer bära med sig resten av livet, vad de har gått igenom. Bland annat New York Times har hyllat, det är ju väldigt mycket press utomlands som har hyllat den här serien. Bland annat för att det är så autentiskt, för att det känns nära, äkta på det sättet. Nu lägger du USA för dina fötter. Vad händer med Sverige? Ja, jag sitter här nu. Men finns det planer på, är det USA som gäller nu för din framtida karriär? Alltså jag vill ju jobba i Europa också. Och jag tycker det är kul att jobba i Sverige. Anledningen att jag stack dit i början var att det fanns mycket mer möjligheter för mig där borta. Jag hamnade i en situation där de erbjudanden jag fick här hemma inte var så roliga. Och hade förmånen att få en agent bort i USA som var intresserad av mig på ett annat sätt än vad ett annat intresse än vad som fanns här hemma. Och då klart jag stack. Jag kommer åka hem om det är intressanta projekt, men självklart som skådespelare vill jag hamna i en situation där man har 15 manus på nattduksbordet istället för 2, så att man kan välja dem man känner en passion för och det man verkligen vill göra. Vad har Generation Kill betytt för dig, om du jämför det med alla andra filmer du gjort hittills? Alltså emotionellt eller karriärsmässigt? Nej, jag tänkte snarare karriärsmässigt. Ja, men det går inte att jämföra. Alltså, är den stora jag har skrutit väldigt mycket om att jag var med i Hundtrycket när jag varit i LA, men det funkar inte riktigt lika bra. Liksom. Det här är den stora språngbrädan, känner du så? Jo, men absolut. Det går inte att jämföra med någonting att jag har gjort. Det är inte bara budgetmässigt det största, utan det är en kvalitet som jag inte har gjort tidigare. Absolut. Serien är avslutad i USA. Vi har ju inte sett den ännu här i Sverige. Du har redan avslutat en produktion, en komedi sa du att det var någonting, om en Nordpolen-expedition. Och du har ännu en skräckfilm härnäst som heter Burroughs. Heter den? Nej? Nej, jag är inte med den. Inte? Nej, jag vet, nej. Ja, men vad härligt, då kan du dementera det. Nej, det stämmer inte. Men jag vet att den står på något internet. Jag blev erbjuden en roll i en skräckfilm som heter Burroughs för 2 år sedan, men jag gjorde aldrig den filmen. Men tydligen står mitt namn med på listan där ändå. Nordpolen-expedition stämmer i alla fall. Och där var jag. Vad är det du helst vill sikta på? Det här vill jag göra härnäst. Nej, jag har inget sånt. Det är inget specifikt projekt som jag känner att det här måste jag göra nu. Det som jag sa, det som var fantastiskt efter Generation Kill att få göra den här 1000-åriga vampyrviking. Han är väldigt sådär flamboyant och otroligt långt ifrån Iceman, den karaktären spelar i Generation Kill. Så att, och det ger ju mig en enorm energi och en enorm spelglädje när jag gör någonting som är jävligt pirrigt och helt nytt och en karaktär som man måste hitta och utforska som är ganska långt ifrån vad man gjort tidigare. Och om jag nu efter har gjort 4 månader med den här blondhåriga långa vampyrviking kan göra någonting som är väldigt ett tvärtkast från det, så är jag glad. Ja. Med eller utan långt hår, tack så mycket för att du kom hit till studion. Tack så mycket. Vi ska vidare.